En riktig man som kvinnan vänder sig om för att se. Och fråga inte, för du är klar med en fråga om tillåtelse. Fråga inte, fråga inte, fråga inte. Det var ett jävla liv här borta, va? Fan alltså, vilket jävla idiot snack. Ah! Hej, det är jag som är Johan. Jag vloggar och jag är polis. Och fan, det här rollspelet funkar ju bra. Vlad Racer, du är under arrest. Aj, aj, aj. Vladislav Melesjenkov, du är under arrest. Och du har rätt till en advokat. Och sluta bete dig som ett svin också. Har du rätt till. Det är också rätt du har. Faktiskt. Vi behöver ta en titt på vad banne mig du håller på med på nätet. En fråga till dig som är grabb, all right, kille, man. Det spelar ju hur gammal du är, du kan vara 10, du kan vara 15, 30. Alltså jag har suttit och skrattat åt det där så jävla mycket. Jag vet inte ens om ni catchar det, för det är så jävla långsökt. Men jag satt och skrattade sönder häromdagen till hans uttal av 15.30. Det kan vara 15.30. Det låter som ett jävla klockslag. 15.30. Hej, tjena Vlad. När ses vi då? Det kan vara 15.30. Okay. Men vem är det du ser när du kollar dig själv i spegeln? Inte Vlad Racer i alla fall. Och det är jag otroligt tacksam över, ska ni veta. Vem är det som stirrar tillbaka mot dig? Är det någon som är rädd? Som har ångest? Som har depression? Som har en tom blick i sina ögon? Som inte vågar stå upp mot någonting. Som sitter och scrollar på TikTok varje dag för att han känner att han måste ha lyckorus. Snabba tomma kalorier i form av dopaminkickar för att känna mening i sitt liv. Eller är det en man? En riktig man? Som kvinnor vänder sig om för att se. Som de bara, uff, där. Som kan försvara, försörja. Som kan stå upp mot orättvisa. Vem är det som stirrar tillbaka mot dig? Vi kan ju börja med depressionsgrejen då. Varför ser alltid de här typerna depression som någonting som man utsätter sig själv för? Visst, man kan göra det. Men jag har jävligt svårt att tro att folk som är deprimerade vill vara deprimerade. Hade det varit så lätt som de här personerna försöker få det att framstå som, så hade ju väl folk bara gått till spegeln och sagt jag är glad idag, och så är man glad. Den här korvgummen är glad. Och varför? Varför kan man inte vara en man om man är deprimerad? Och förenkla så grovt saker som är så extremt komplicerade. Och det går på mina nerver. Och just det, jag får förresten inte glömma att tacka Mr. Duck som la massa donuts på min stream. Och med de pengarna så har jag köpt den här vackra rekvisitan. Tack Mr. Duck. Snabba tomma kalorier. Får man i sig kalorier av TikTok? Eller menar han att det bränner kalorier för att du sitter och scrollar så jävla mycket, eller? Och sen, vem där ute scrollar TikTok för att känna mening med sitt liv? Det är underhållning. Tidsfördriv. Kallas det. Poängen som han vill få fram är ju kanske att man inte ska scrolla TikTok hela dagarna. Men han lyckas förklara det på det minst attraktiva sättet mänskligt möjligt. Man vill nästan nu bara fram i mobilen och sitta och scrolla 5 timmar bara för att han sa så här. Bra jävla jobbat, Vlad. Vlad, du övertygar verkligen mig här alltså. Dad. Alltså dad, inte så här, "Ooh, daddy." Utan dad. Hej, min farsa går där borta. Det är min farsa som går där. Varför är han så obsessed med pappa och pappas flicka för? Det är så fucking weird. Pappas ängel. Oh god, svensk manlig profil dömer minderåriga tjejer från TikTok. Nej. Jag vill bara påminna dig om att det är du som väljer. Det är du som väljer. Du väljer vilken typ av man som du ska bli. Tack Vlad. Jag trodde nämligen att det var Edvard Blom som satt där borta i ett hörn där borta och satt och bestämde vad jag skulle göra varje dag. Trodde jag faktiskt. Men tack för att du påminner mig där. Tack.
Det är du som väljer. Du väljer. Mm, jag har hört det. Och tjata om det. Det. Och lyssna inte på ett trasigt samhälle som försöker förklara för dig vem du ska vara. När du känner dig olycklig för att du inte känner att du gör aktiva val för att må bra. Du har potentialen att vara den mannen som du ser i filmen som du bara, wow, det här är så coolt. Wow, oh shit, värsta kungen. Du är kungen om du väljer att bli kungen. Wow, oh shit, värsta kungen. Du är kungen om du väljer att bli kungen. Oh, det här är så coolt. Wow, wow, shit. Wow, värsta kungen. Woo! Värsta kungen. Kungen är du. Om du väljer att bli kungen är du kungen, kungen. Kungen är du. Kung. Kung. Och fråga inte. För du är klar med en fråga om tillåtelse. Varför har Vlad beef med samtycke? Alltså Vlad har ju gått för att bli en svensk tappning av Andreas Tape. Och jag säger namnet så för att inte gulmarkeringen ska komma och ta mig när jag ligger och sover. För YouTube brukar jag göra så. Inte det mest nobla målet att ha kanske, men you do you. Det jag menar med det är att han försöker berätta för oss dödliga människor hur man ska leva sitt liv. Sömn. Ju mer djupsömn du får, desto mer utvilad du är, desto bättre dina celler reparerar sig. Wow, det är mindblowing. Oh my god! Jag har aldrig tänkt på det innan. Wow! Oh! Mindblowing! What? Oh my god! Mindblowing. Mat. Kalla mig för klyschblad, men du är vad du äter. Tänk på vad du stoppar i dig. Snälla, ta hand om din kropp. Du kan omprogrammera din hjärna till att, ska man säga, vibrera på en annan frekvens. Vi blir liksom mer mottagliga till kärlek. Den bär med sig alla koder från alla dina förfäder. Way back into the semen. Kalla mig för klyschblad. Det finns ju tusentals såna här människor och hela deras grej är ju i princip att säga de mest uppenbara sakerna någonsin på det mest spirituella och avancerade och intellektuella sättet. Och adjektiven var inom citationstecken då. Uppenbarligen, men ja. Det som jag tycker är mest underhållande med det här är ju att det inte går så bra. 0 likes på den här tweeten. 1-3-30-metoden. Så fort jag vaknar gör jag följande. Dricker ett glas ljummet vatten. Tar 3 djupa andetag. Går ut på en 30 minuter promenad med en ljudbok i lurarna. Gjort i 3 år och förändrat mitt liv. Av någon idiotisk anledning som inte har någon grund i någonting. Så måste det vara ljummet vatten. Varför just ljummet vatten? 3 djupa andetag. Seriöst. Stor skillnad. Jag blev lite snurrig, men stor skillnad alltså. Stor skillnad. 30 minuter promenad med ljudbok låter ju jättebra. Men problemet är ju att det är för fan fel i namnet. Det är för fan fel matematik. 1, 3, 30, sen 1 ska det ju för fan vara. Det är ju en ljudbok också. Det är ju för fan en ljudbok också. Observera dina känslor. Finns ingen mening med att försöka hitta mening i dem. Det värsta du kan göra är att agera ut dem. Så länge det inte är kärlek, det kan du låta flöda fritt. Nej, jag vill inte känna kärlek efter den här tweeten. Det bästa du kan göra är att agera ut dina känslor. Låt inte de här empatilösa, hjärnlösa människorna säga dig någonting annat. Vi snackade lite mer om de här tweetsen och lite fler tweets i podden. Goofys podcast finns länk i beskrivningen häromveckan. Så om ni vill höra det så finns det länk till det avsnittet. Men det är alltid så kul tycker jag, för att såna här grabbar som sitter och förespråkar om att du måste läsa massa böcker hela tiden, du måste lyssna på ljudbok, du måste göra det här på podcast, Joe Rogan. Alltså de är ju alltid så dumma själva. Och verklighetsfrånvända. Främst verklighetsfrånvända människor alltså.
Ben Mitkus är ett exempel på det. Han var en softpotatis gamer 2016. Men då var han faktiskt smart. Lite för mycket kallduschar kanske har fryst hans hjärna permanent eller någonting. Inte vet jag. Och vad är det för böcker de lyssnar på ens? Ja, ja. Jag är jävligt glad i alla fall att det här inte har fått fäste i Sverige. Än i alla fall. Andreas Tape är ju ett exempel på en internationell version av det här. Problemet där är att han är ju en jävligt duktig talare och han får faktiskt med sig folk på hans skeva världsbild. Han har exakt samma mål som Vlad. Men han uttrycker sig lite vassare och han har lite mer pondus i och med att han har de här bilarna. Han har mansions, han har tjejer eller vad det nu är. Jag är ledsen att säga det till alla Tape lovers där ute, men Tape och Vlad är i princip samma person. De säger precis samma saker på lite olika sätt. Men det är Vlad som har psykos. Alltså, det är, båda har psykos. Alltså, Tape kan jag snacka om i en hel video om ni vill. Jag har gjort jättemycket research om Tape och det skrämmer mig hur vanliga sköna boys och annars smarta boys liksom kan tycka om den här personen och följa det han säger. Han är som P-Raz gånger 69. Och det säger jag inte heller för att så här, överdriva för att det är kul, utan jag har gjort research på båda. Väldigt mycket research på båda. Och jag kan säga att det är en av dem som är värre än den andra. Och det är inte killen som är 24 och går till 16-åringar. Vill ni att jag ska göra en video på det så kan jag helt enkelt göra det. Det här blir mycket större än bara Vlad nu, men den här typen av person finns överallt just nu. De vill sälja in en slags hittepåvärld där depression inte finns. En hittepåvärld där kvinnor ska vara på ett sätt och män ska vara på ett sätt. En hittepåvärld där du inte ska fråga om lov eller vara en god medmänniska. Där man är en NPC om man har empati. En hittepåvärld där någon slags Illuminati styr världen och tar dig ifall du inte följer deras regler. I denna hittepåvärld så finns det bara tre saker. Kallduschar, sex och Jordan Peterson. Varför är det jätteaccurate? De här personerna vill mest troligen sälja på dig någonting och alla sunda människor förstår det här. Men det skrämmer mig enormt mycket att så många annars smarta människor inte gör det. Än. För jag har lite optimism fortfarande. Jag har lite optimism att de kommer förstå. Det här har varit 1-2 Johan. Gilla och prenumerera om ni vill se mer. Jag gör inte bara såna här tråkiga videos. Så ses vi i nästa video och hej då. Tack. Ses sen, daddy. Nej, fy fan. Ta bort det där.